Okej, Peter Wettergren, assisterande förbundskapten. Dagen efter matchen mot Moldavien, vad tar du med dig för något från matchen igår? Jag tar med mig framförallt vårt försvarsspel, inställningen, organisationen, hur vi jobbar i vårt försvarsspel. Det var det vi kan påverka under träningarna som vi också har gjort på ett jäkla bra sätt. Spelarna har ställt upp till 100% på det vi har gjort. De spelar ju olika i sina klubblag och det är inte jätteenkelt att få en, två träningar på sig att ställa om och spela så som vi vill. En stor eloge till spelarna där som gjorde det på ett fantastiskt bra sätt så länge man orkade. Så det är väl det största och bästa jag tar med mig. Förbättringspotential då? Vad var du inte riktigt nöjd med? Nej, men det finns ju saker och ting i vårt anfallsspel och det har ju också med att göra att de inte känner varandra. Man liksom har kanske gjort några träningar ihop, man vet inte riktigt hur man vill ha passningarna, hur man vill jobba i sin mottagning, vilka ytor man vill åt, samhandling som vi pratar väldigt mycket om. När man möter zonmarkeringslag som Moldavien är så handlar det mycket om motrörelse, en möter, en går i djupet för att skapa ytor åt någon annan. Den samhandlingen fanns väl inte och den ska inte finnas där. Men hade man varit en klubblagstränare nu och haft det här laget så hade man varit ruggigt nöjd alltså. Vi säger att det här har varit 5 februari, första träningsmatchen, 2 månader till allsvenska starten. Då hade det varit en fantastiskt bra start på det nya året. Försvarsspelet satt, men det fanns förbättringspotential i vårt offensiva spel. Ny match här om några dagar mot Kosovo, vad blir viktigt i den matchen? Om Moldavien spelade ganska mycket rakare fotboll, ville komma in bakom våran backlinje, jobba mycket med spelvändningar, inlägg, så förväntar vi oss kanske att ett Kosovo är mer ett kortpassningslag som vill spelas in utifrån sin speluppbyggnad, komma in i spelyta 1, spelyta 2 för att i nästa fas hota in i spelyta 3. Så att vi kommer få möta ett mer bolltrillande lag tror vi och då blir försvarsspelet också där viktigt, för att sätter vi det så kommer vi också ge oss själva bra förutsättningar på ett bra anfallsspel. Stort tack Peter. Tack.